Ja, men hej och välkomna tillbaka till en ny chili-film. Om ni nu såg den förra så hade jag ju fått chilisar utav Jonas. Och jag testade den här SL Death Wish. Den gick ju rätt bra faktiskt. Så jag filmade ju egentligen hela händelseförloppet. Och det la sig till slut och jag mådde rätt bra. 1,5 timme senare så kom jag på att jag hade nog en väldigt tom mage. För helt plötsligt så bara vände sig magen ut och in utav all chilikrydda i magen. Så att det kom upp. Och naturligtvis då så satt det ju det igång att brinna i halsen igen. Så ett tips kan ju vara att man har ätit ordentligt innan man testar. Och det har jag gjort idag. För övrigt kan man ju säga att tvåan dagen efter var absolut inga problem. Det var väl för att man hade fått upp det genom munnen. Däremot kisseriet, jävlar vad det brann. Ja, nog om det. Idag så har vi ju en till liten god rackare som vi fick utav Jonas och hans kompis Stefan. Det här, mina vänner, det här ska vara världens starkaste chili. Jag måste läsa. Primo Tali. Jag reserverar mig för uttalet, men det stavas så i alla fall. 2,2 miljoner Scoville. Är den starkare än den du åt sist? Ja, den här är starkare. Jonas tror personligen att den är uppe på 2,5 miljon. Jag har ingen aning. Ja, vi får väl se om vi överlever. Och till min hjälp idag och som ska vara med och provsmaka, det är ju frugan. Har du något du vill säga om det här? Fia, det här gör jag för din skull. Utmana dig lite. Ja, vi såg ju Jonas fru ge sig på en liten bit utav den här. Och då var ju frugan inte sämre än att hon ska ha en större bit, vad jag förstod det som. Lite större bara. Ja. Vi börjar väl med att dela den på mitten. Jag har lite skratt där. Ser fin och fräsch ut inuti. Jag ska gå fram lite. Det går väl inte att se, det blir alldeles för mörkt där. Ja, ni får tro mig på mitt ord. Den ser fin ut. Du kan ta den biten och lukta på om du vill. Luktar väldigt fruktigt. Ja. Men även starkt. Lite hetta. Ja. Jag börjar ångra mig nu. Jag måste säga, den där andra biten, jag tog ju bara en halva. Den har jag tagit och skivat ner och lagt i kebabsås. Små bitar i taget. Men det sätter bra fart på kebabsåsen. Jag vet inte riktigt hur stor bit Fia tog. Men jag tänker att hon tog typ något sånt här. 2 stycken? Nej, typ som en sån där. Ja. Är det vad du vill prova? Ja. Själv känner jag mig lite feg så att jag biter nog av den här. Vad säger du? Vi har mjölk, vi har vatten, vi har lite slätbulle ifall vi brinner upp. Ska man bara tugga och... Ja, man tuggar den, kanske har den, ja men det är inget tidskrav, man tuggar och äter upp den. Ju längre du tuggar på den desto mer smak får du. Okej. Men se om du känner något smakar. Jag har ju hört vad Jonas och Fia tyckte att det smakar. Är den här biten större än din, Fia? Alltså jag måste säga, Jonas, du drog en hel, va? Det såg ut så när du gjorde det. Helt otroligt. Ja, fantastiskt. Makalöst. Ja, jag är lite nervös. Det är tur att det är lördag morgon och man inte behöver åka till jobbet. Vi kör. Skål!
Tungan brinner upp. Det är väldigt vanligt att man får hicka. Okej. Men oj. Väldigt het. Första smaken, det var gott. Nej. Jag såg du ryckte till som bara den direkt. Och nu tungan är förlamad. Fram till redan på min tunga. Halsen, man känner nästan hur den håller på att glida ner. Och jag börjar svettas. Och du får prata. Ja, jag tar gärna servett. Man kan ta lite vatten om man vill. Tar du en bit bulle också så lenar det lite. Jag tar den här. Nej. Jo, jag gör det. Jag är modig. Nu har jag utmanat ordentligt i alla fall. Det har du gjort och varit väldigt duktig. Men just den där chilihickan var rolig. Här nere är det som bäst just nu. Åh herregud. Nu går mjölken fram. Jag tycker faktiskt att det var jobbigast i början. Jag är lite ledsen att behöva säga då att du fick ju bara själva fruktskalet. Varken kärnorna eller kärnhuset där det sitter väldigt mycket hetta i. Och jag tycker det är väldigt jobbigt just nu. Fast det är ju starkt. Det bränner. Fortfarande här som det är som värst. Oj, oj, oj. Ja, jag vet inte riktigt varför man utsätter sig för det här. Men du ser ju iskall ut. Ja, men jag känner ingenting i halsen. Jag känner bara i munnen. Så det är jag glad för. Jag känner ingenting i svalget. Ska du ha en bit till? Fast nu börjar det komma lite. Oh. Ja. Behöver inte den här bullen med knäten för att det är gott. Jag bet ju av hälften ungefär. Jag vågade faktiskt inte mer. Äta bulle till? Nej, det satte igång det istället. Du gjorde det? Ja, det gjorde det. Det var en dum idé. Ja, men det var gott. Det blir ännu värre. Ja. Jag såg någon som käkade korvbröd efteråt för att det skulle lena med. Ja, det var ju han Baren-Håkan som gjorde det när han skulle äta harikiri-korv. Ja, det hjälpte inte. Ja, hur som helst, den var riktigt stark. Och var den värre än SL Death Wish? Det vet jag inte än, det får vi väl se om en timme. Om det kommer upp. Nej, jag tror inte det är någon fara idag. Jag har mat i magen idag. Ja, det var gott. Jag tackar än en gång Jonas, Fia, Jonas bror och Stefan Lövdahl som har odlat dessa chilisar. Det var jättekul att prova. Och nu ska det bli skönt att inte äta starkt på länge. Ja. Å andra sidan, kommer du ihåg det var mest, ja. Man måste ju krydda på allting som tusan efter att ha gjort det på sådana här filmer. För ingenting smakar längre. Nej. Ja. Har du något mer du vill säga? Ska du ha en bit till? Nej. Nej, men då får ni väl ha det så bra där ute. Och har ni möjligheten att prova en riktigt stark chili, så gör det. Det är både gott, roligt och hett.
Ha det gott där ute så syns vi snart i en ny video. Hej med er! Hej då!